Hej på er! Varmt välkomna till Efterfrågat. Ikväll med statsminister Fredrik Reinfeldt. Jag heter som sagt var Lisa, jobbar på marknadsbolaget i fjärde storstadsregionen. I vår region, med Linköping och Norrköping i spetsen, jobbar vi aktivt för att utveckla vår del av Sverige. Som en del av det arrangerar vi en rad vassa programpunkter och seminarier här under Almedalsveckan. Och vi hoppas naturligtvis att vi ska se många av er även på dem. Men nu, välkommen upp på scen. Birdie från Norrköping. Allas vår favoritimitatör, Göran Gabrielsson! Tack för det, Lisa. Det är så att Fredrik ska vara med i Aktuellt, så vi går direkt över till konkurrenten, håller på att säga. Vi ska över till en extra sändning med Rapport. Och ikväll, den som har ryckt in, det är faktiskt KG Bergström. Ja, välkomna då till den här extra sända rapportsändningen här ifrån Almedalen. Och politikerveckan ser ut att bli extremt torr och tråkig i år, vilket jag tycker känns väldigt uppiggande. Men vi ska blicka tillbaka på förra året. Det var valår och hände väldigt mycket. Vi är många som minns dig, Gudrun Schyman, när hur du hanterade kontanter. Ja, jag brände väldigt mycket pengar på någonting som inte gjorde någon som helst nytta. Jag la 100 000 på valsedlar som inte användes. Ja, vi är många som också minns den här Almedalsbordellen som Järfälla tjejjour hade satt upp. Och vi har ju kungen här. Jag måste fråga, besökte kungen den här bordellen? Nej, jag gjorde inte det, därför det var ju ingen riktig bordell. Ja, i alla fall enligt min kompis Lettström, ja, som förhandlade med Järfälla tjejjour. Ja, kungen är ju en som har hamnat i mediedrivet och fått smaka på det. En annan som har gjort det, det är ju faktiskt Sven Otto Littorin även i år. Och vi har Gunnar Hökmark här. Du är upprörd på grund av det här. Jag vet inte. Det är så att det Aftonbladet sysslar med, det är att de går på Sven Otto Littorin tutto, det är för att det är just en tutto. Och det är djupt orättvist. Jag menar, jag har gjort oändligt med dumma saker. Inte har jag fått komma på löpsedlarna. Ja, vi har också Bo Lundgren här. Du brukar åka och bada när du är i Almedalen. Kommer du göra det i år också? Nej, det kommer jag inte göra, därför det behövs inte. Därför, i och med mitt engagemang i Saab, så har jag redan tagit med vatten över huvudet. Och det svalkar jätteskönt. Jaha, vad bra. Vi har Göran Greider här också. Om du skulle ge Fredrik Reinfeldt för en gångs skull ett råd, vad skulle du säga till honom då? Alltså det är problemet med Fredrik Reinfeldt. Det är att han är på något sätt han är för tydlig, va? Alltså, lärd av Juholt. Jag menar, han är ett geni när det gäller politisk regi. Alltså.
Ja, men han säger, ta hem 2 JAS-plan och så låt de andra jobba ännu hårdare. Det är ingen som fattar någonting. Jag menar, kan det bli en bättre politisk cliffhanger? Det är så man skaffar röster. Ja, folk begriper som vanligt vad du säger. Nu hör jag, förstår ni, att vi ska över till Mats Knutsson i min snäcka, hör jag. Men det är problem med bilden på något märkligt sätt här. Vi får se om vi kan få kontakt med Mats. Ja, jag tycker nog där börjar han dyka upp. Ja, KG. Det är något tekniskt problem med bilden. Den hoppar och skruvar på sig. Så jag ber att få återkomma när den har stabiliserat sig. Vi får göra så, hör jag i snäckan, att vi lägger ut pausunderhållning. Det ska bli efterfrågat med Fredrik Reinfeldt och statsminister Fredrik Reinfeldt. Det är Erik Blix och Fredrik Reinfeldt. Varsågoda. Välkommen Fredrik Reinfeldt. Tack. Vi tänkte vi skulle börja med, jag har en liten teknisk, en ny app i min telefon här. Det är en grej som gör att vi kan läsa dina tankar. Äntligen. Ja, äntligen. Det är många som har velat läsa dina tankar de här dagarna. Så att om jag håller upp den här och du vänder andra kinden till så att säga, så ska vi kunna höra. Ja, nu ska det tydligen bli underhållande talkshow. Och i de här sammanhangen har ju min mamma sagt att jag måste le och se glad ut. Kanske skratta. Vi får se om jag klarar det. Det gick ganska bra tycker jag. Du föregrep ju till och med orden där. Ett litet leende från Fredrik Reinfeldt. Välkommen hit. Välkomna. Tack. Hit allesammans. Ja, är det några moderater här idag? 4. Ja. Ser bra ut. Jag tyckte det var lite tveksam. Ska vi fråga igen? Är det några moderater här idag? Ja. Måste vara skönt, Fredrik, att för en gång skulle vara någonstans där moderaterna är i majoritet. Eller? Ja, absolut. Inget att tillägga. Nej. Nej, undviker den. Ja. Men du... Var ska vi börja någonstans? Du pratade mycket om åldrande idag i ditt tal. Mm. Jag blir lite orolig för dig. Tänker du sluta? Nej. Det var väl snarare ett hot om hur länge jag tänker vara kvar. Ja. Herregud, vilka perspektiv. 75, 80. Ja. Ja. Det bangar inte för det alltså. Stanna till 75, 80 års ålder. Absolut. Och sen lämna över till din bror. Jag vet inte om du har något. Fräscht. Enligt en fräsch socialistisk modell. Ja. Känd utomlands. Ja. Men du, det är ju så... äldre bror. Ja. Nej, nu har jag ingen som... Ja. Förlåt. Ja, det hade ju varit väldigt fräscht. Mm. Men du pratar om att vi ska avskaffa PRO-begreppet, höll jag på att säga, pensionärsbegreppet, och prata om seniorer istället. Vad är den djupare meningen med de här resonemangen? Att vi har en fixering vid... pensionär som någonting kopplat som ett datum i människors liv då de på måndag är något annat än vad de var på fredag. Mm. Och som vi förknippar alldeles för mycket med både att man slutar jobba men också att man väldigt ofta tycker sig själv blir mindre sedd i samhället. Och då, det är en strävan att upphäva det där, gå emot den här idén, mer tala om åldrandets tid som en aktiv tid, då jag vill gärna fortsätta jobba, fortsätta fatta beslut. Men kan det bli någon konkretion i det där att vi vill höja pensionsåldern till exempel? Ja, det är den frågan man då alltid får. Jag försökte teckna liksom en framtidsvision och sen så, och det ska då ske på måndag helst. Ja. Men det är klart att jag tror väl helt enkelt att vi inte kan ha en enhetlig idé om vilken ålder som människor ska sluta jobba, utan det är någonting som jag tror blir allt mer individuellt. Och det är bara bra. Jag tycker att det hemskt om en människa som känner att man har kraft kvar, mår bra och upplever att man har en arbetsgivare som vill anställa ändå ska föra, fast din tid är ändå över.
Det hoppas jag att vi ska slippa höra talas om. Ja, och att du själv ska slippa höra talas om att det är dags att sluta. Exakt. Före 75 års ålder. Jag har ju förstått nu. Precis. Ja, du hämtar mycket inspiration numera från Socialdemokraterna i det moderata partiet. Jag läste idag att Sofia Arkelsten, din partisekreterare, berättade i Svenska Dagbladet hur inspirerad hon är utav Socialdemokraterna och hur hon vill bygga Moderaterna efter deras modell. Ska prata lite mer nu. Ja. Jag tänkte jag kunde föreslå, varför tar du inte steget fullt ut och byter ut Sofia mot Karin Jämtin så det blir ordentligt gjort? Men då kan du kanske få en butler på köpet. Ja. En med mustasch som kan blanda Andrea åt dig. I tunnelbanan. Ja. Är det ett bra förslag tycker du från Sofia? Så här, jag tror att alla partier som inser att aktiva människor visst kan tänka sig ett samhällsengagemang till med partipolitik, men de undrar lite över formerna. Sofia vill ge uttryck för att vi förstår det. Vi måste anstränga oss mer, vi måste rekrytera mer aktivt och vi måste lära av att också våga titta på andra. Det tror jag är jätteviktigt, därför att demokratin bärs av människor som också bär förtroende för väljare, annars funkar det inte. Det är lite spännande då att ni är så inspirerade av Socialdemokraterna i olika avseenden. Det finns något att lära av dem också alltså. Ja, det tror jag man alltid ska vara ödmjuk och säga, att vi har alltid mycket att lära av de som har haft framgång. Det var en klar poäng på den tycker jag. Verkligen. Du har ju kritiserat Socialdemokraterna också för att de ger Sverigedemokraterna inflytande i riksdagen. Men ytterst är det väl inte de som gör det, utan det är väl väljarna som har givit Sverigedemokraterna ett inflytande. Ja, det är en poäng. 340 000 nästan röstade på Sverigedemokraterna. Där finns nog alla typer av människor. Både de som inte gillar invandrare. Rätt många som inte gillar makthavare. Rätt många som tycker att Sverige är på fel väg. Och man ska alltid visa respekt inför vad väljare säger. Men i sin kärna, i sin riksdagsgrupp som består väldigt mycket av män sprungna ur vitt maktrörelsen finns politiska ambitioner som vi vill isolera. Och då måste man ha en metod för att göra det. Ja. Och du har kritiserat Juholt för att han inte håller Mona Sahlins löfte att aldrig någonsin och så vidare göra upp någonting. Ja, de här 15 aldrig på raken måste på något sätt motsvaras av att man levererar det på riktigt. Därför att jag tycker jag tillsammans med min allians har tagit vår del av ansvaret. Jimmy Åkessons idé är att ha inflytande över asyl- och migrationspolitiken. Men vi gjorde inte upp med SD, vi gjorde upp med Miljöpartiet. Och vi gick inte i den riktning SD vill utan i den motsatta riktningen för att öppna upp Sverige. Och det är ett viktigt vägval, det är ett annat vägval än många center-högerregeringar har gjort i Europa. Men det tycker jag det är så man måste agera mot väljarna. Jag sa att svenska folk att vi ska isolera dem från politiskt inflytande. Det hörde jag att mina motståndare också gjorde. Då förpliktigar det. Det är ett ansvar som måste hålla efter val det man har sagt före val. Å andra sidan så kan man kanske med fog fråga sig varför Juholt ska hålla Mona Sahlins löften. Du har väl inte hållit Bo Lundgrens löften? Good point. Alltså jag tycker nog ändå att i det här fallet så får väl Håkan Juholt när han kommer hit förklara varför han då gör ett annorlunda vägval. Ja. Därför att jag, och det har jag uttryckt många gånger, Mona Sahlin kände jag stor respekt för därför att hon talade från hjärtat. Hon kände i hela sin kropp att hon ville säga till svenska folket att hon aldrig, aldrig och aldrig och aldrig. Varifrån talar Juholt då? Ja, det är det han måste svara på. Jag ska ställa den frågan därför att till om det är någon ändring här så vill vi höra talas om det. Mm. Och då kräver det att man agerar där. Seriöst, om förhållandet hade varit det omvända, du i opposition och en rödgrön allians i regeringen, skulle du då gått emot din centrala politiska övertygelse i flera frågor för en sån här sak, för att rädda regeringens förslag? Min uppfattning är att vi måste både den här mandatperioden och kommande mandatperioden svara hur ska Sverige regeras? Mm. Och vi måste nog vara inställda på att i de länder där partiet Sverigedemokraterna har kommit in så tenderar de att bli kvar. Det är ingenting jag önskar, men det är en vetskap, en lärdom jag ser i andra länder. Jag har en otäck känsla av att det här inte är svar på min fråga. Nej, fast det är början på ett mycket långt och väl underbyggt svar. Ja. Och
Kommer du att hinna, bli klar innan du går i pension? Ja, men då har jag ju väldigt lång tid på mig, har vi konstaterat. Ja, fy 17. Ja, eller hur? Vad var frågan, sa du? Jag vet inte, jag nickade till i början av svaret. Det krävs viss erfarenhet att kolla bort en frågeställare på det sätt jag nu gjorde. Nu minns ingen vad frågan handlade om överhuvudtaget. Och vad värre är... Vad värre är, ingen kommer någonsin att få veta svaret heller. Nej. Skulle du gjort annorlunda än Socialdemokraterna gör nu om förhållandet hade varit det omvända? Jag sa mycket tydligt, den i störst av alliansen om rödgröna ska regera Sverige. Och det hade varit det jag ville fullfölja. Jag vill ta ansvar för att Sverige ska kunna regeras också när vi isolerar Sverigedemokraterna från inflytande. Men oppositionen vill föra sin politik, Socialdemokraterna vill driva igenom den. Skitsamma vem som röstar på deras förslag uppenbarligen. Men skulle inte du gjort likadant? Du vill också i opposition föra din politik. Skulle inte du också fällt regeringens förslag även om Sverigedemokraterna hade varit med på noterna så att säga? Och som följer inte regeringsförslag. De enas om att göra tillkännagivanden om att ta tillbaka reformer vi genomförde förra mandatperioden. Så att det här är ett alldeles uppenbart sätt att provocera fram möjligheter för Sverigedemokrater och Socialdemokrater att rösta tillsammans. Det menar jag går kraftigt på tvärs mot det besked svenska folket fick. Okay. Det är därför jag reagerar. Vi håller oss inte längre vid det. Jag är nöjd med det svaret. Kan tänka, ja, kan du tro. Du pratar om Mona Sahlin och pratar från hjärtat. Saknar du Mona Sahlin som partiledare för Socialdemokraterna? Nej, men det ska jag väl inte hyckla och säga att jag gör. Nej. Saknar du Göran Persson? Nej, vem saknar Göran Persson? Ja. Saknar du Carl Bildt? Nej, jag menar, han är ju utomlands för det mesta. Ja. Får du låna regeringsplanen? Jag får vara lite försiktig, han är säkert här någonstans. Ja. Hur kommunicerar ni mest med varandra? Är det vykort, telefon eller Twitter? Eller? Just det där med vykort är ju jättevanligt i världen nu för tiden. Ja. Men han... Han och jag hörs rätt mycket, men du har naturligtvis rätt i detta att han har en fantastisk tendens att försvinna. Ja, och också det är bra i samtal med Carl om man börjar med att positionsbestämma honom så att säga. Vad var du nu? I Baku? Mumbai? Så. Det är lite skönt att han inte är här så ofta och lägger näsan i blöt. Nej, de inrikesaffärerna kanske. Skulle jag svara på det? Alltså? Nej. Saknar du Bo Lundgren? Eller ja, du slipper ju inte honom. Han gör ju vad han kan för att rädda Saab. Och du och Maud tittar på och undrar hur det ska gå. Både Bosse och Carl finns ju så att säga med. Så att det finns möjlighet att träffa dem hela tiden. Det är jättebra. Du, saknar du den här gamla stöten som jag tror att vi har med oss på en telefon just nu? Hallå, hallå. Ja, hejsan. Det är Ulf Adelsson. Ja. Tjena Ulf, vad vill du säga till Fredrik Reinfeldt? Ja, hej Fredrik. Tjenare. Du, jag har noterat att du och regeringen fortfarande inte har lyckats utse någon ny ordförande för SJ. Det kan inte vara lätt va? Nej. Jag tänker mig att hitta en så unik kompetens. Har du några förslag Ulf? Ja, alltså mitt råd är att försöka hitta en person som är van vid att få skit för allt han säger och gör. Ja. Och som jag ser det står det mellan kungen, Carl-Henrik Svanberg och Christer Björkman. Ja. Okej. Okay. Kommentar till de namnen, Fredrik? Ja, men här ska man ligga lite lätt på hanen, tror jag. Fast egentligen finns det ju, det finns ju en som är ännu bättre för jobbet. Jaha. Vem kan det vara? Tänker du det är en comeback, eller? Hur visste du det? Alltså, jag har börjat fundera på om inte jag slutade för tidigt. Speciellt efter Fredriks tal. Jag ska ju bli minst 100 år. Ja. Du, för tidig avgång. Inte heller bra för SJ. Ja. Ja, trots alla pensionsåldrar så tror jag tiden börjar rinna ut för Ulf Adelsson här. Nej du, jag har hur mycket tid som helst. Jag står nämligen och väntar på tåget. Nu börjar det spåra ur. Vi kopplar bort Adelsson. Vi har en annan person med oss på telefon. Hallå. Ja, det här var ju från Torp i Sörmland. Göran Persson som faktiskt talar till er. Ja, har du en fråga till Fredrik Reinfeldt?
Va? Har du någon fråga? Reinfeldt? Nej, jag söker Lars Adaktusson. Nej, han jobbar inte med efterfrågat i år. Så han har en ny karriär på ett företag som heter Kreab. Aha, på en PR-byrå. Mm, just det. Ja, ja. Alltså man blir förvånad över den mannens omdöme. Att han ändå var så smart. Där har alla mycket att lära. Inte jag då förstås, men ni andra. Ja. Har du ingenting att säga till Fredrik Reinfeldt? Jo, alltså Fredrik. Du har sagt att du vill bli en ny Tage Lander. Tycker inte du ska hålla på med sådana jämförelser. Du smutsar ner vårt fina Moderaterna. Ja, där tror jag vi tackar Göran Persson. Vi kan hinna ett samtal till. Hallå, har vi ytterligare någon med oss? Det här skapet är Anders Björk. Ja, vad trevligt. Vad har du på hjärtat? Jo, jag hörde att Adelsson pratade om att göra comeback. Ja. Och det kan faktiskt också jag tänka mig. Alltså vad Sverige behöver är en ny gammal försvarsminister. Ja. Då kan man fråga sig vad du har för kvaliteter som inte Sten Tolgfors har. Ja, saken var ju den att jag var ju lite före min tid. Ta mitt berömda agerande på den här paraden i Finland 92. Ja. Har ni tillgång till YouTube? Ja, jag kollar på teknik. Kan ni spela upp klipp? Sök på kategorin komedi. Ja, vi ska se vad vi kan få fram med teknikens hjälp här. Nu kommer det något här, du. Ja, nu rullar det. Ja. Där ser ni hur jag elegant byter position från höger till vänster. Ja, just det. Det syns väl, va? Vi kör det i repris här så alla ser. Ja, bra. Det är alltså precis, titta på detta. Det är precis så en modern försvarsminister ska göra. Ja. Ja, ja. Vi får kolla med Fredrik Reinfeldt här. Reinfeldt? Ja. Nej, men jag sitter här med Håkan Juholt. Alltså ja. Vad han söker är en försvarsminister som aldrig kan bestämma sig. Nu får du bestämma dig, Håkan. Ska du ha en draja till? Ja, tack så mycket för det, Anders Björk. Du, för ett år sedan lämnade ju Sven Otto Littorin politiken här i Almedalen, och frågan har ju fått ny aktualitet här genom uppgifter i Aftonbladet. Du inledde själv med ditt tal och pratade lite grann om det där. Och det handlade om att du och regeringen inte skulle berätta allt ni visste om skälen för hans avgång. Om det nu skulle bli en granskning i konstitutionsutskottet om det här, vilket ju utskottets ordförande då, Peter Eriksson, har öppnat någon sorts dörr för, kommer du då ha något mer att berätta än för ett år sedan? Det tror jag inte. Du tror inte det? Nej, jag har inte blivit inkallad till KU ännu och ännu inte förberett vad jag ska svara. Så att, men det skulle jag inte tro. Jag tyckte jag gav de svar som behövde ges för ett år sedan. Mm. Kommer du då att lämna ut de IP-adresser som du inte lämnat ut av hänsyn till rikets säkerhet? KU har ju rätt att begära fram sånt material. Får vi naturligtvis i så fall jobba med KU kring hur det ska i så fall gå till. Mm. Det är ytterst hypotetiskt, men... Ja. Så är det, och det jag kan ställa sig inför KU för detta och för annat. Hypotetiska frågor, hypotetiska svar. Saknar du Littorin? Jag menar som arbetskamrat och kollega. Det var liksom jobbigt det som skedde för honom, och det var som liksom precis ingången till en valrörelse. Så att det tror jag alla förstår att det var jobbigt. Mm. Men saknar du honom idag? Så här, jag tycker också att jag ska respektera att det är en person som har lämnat offentligheten och försöka att inte kommentera det på annat sätt. Vi lämnar det. Du, i morse så berättade du i TV att du tänker försöka hinna med och gå på Anders Borgs finanspolitiska seminarium, jag tror det är imorgon. Mm, ja. Är det... Absolut. Är det enda sättet för dig att få insyn i hur han skökte rikets affärer? Det är svårt att undgå Anders, kan jag säga. Vi träffas en del. Ja, ja. Men det är ju han som håller i hushållskassan. Är det han som bestämmer i regeringen egentligen? Vi är ju massa som är med och bestämmer, men jag njuter av varje gång som Anders framställs som stark och inflytelserik och ansvarsfull och uppskattad. För tänk om eftersom sanningen är den motsatta. Nej, men tänk om det var så. Ja.
Landet har en finansminister som ingen verkar bry sig om, som inte har något inflytande, ingen har respekt för honom. Ja, har du lite problem med regeringschefen eller inte, så att säga. Så att det här är en guldfråga. Han är populär. Och vad är problemet? I don't know. Ni har ju enligt ganska många bedömare varit ganska duktiga på att hålla i plånboken. Apropå aktuella frågor här i Almedalen, ska en del av pengarna läggas på ett förstatligande av skolan och högre löner till lärarna? Nej, förstatligande av skolan, det tror jag vi har passerat, även om jag vet att det finns de som tycker det är en bra idé. Ja, låt oss istället göra... du kan säga Jan Björklund. Ja, ja, absolut. Jan, är du här? Nej. Nej. Men då kan vi prata lite om det. Och, ja. Nej, men jag tror helt enkelt att låt oss åtgärda det som är bristerna i skolan. Och en av de sakerna är ju känslan att barn och ungdomar lär sig för lite. Och, ja, det tar ett par minuter. Nej då. Och lärarna som upplever att de har en stressad tillvaro och för lite betalt. Vi har också förstärkt lärares, liksom många andra som jobbar, plånböcker genom åren när vi har styrt. Du, nu höjer vi tempot lite grann och kör lite snabbfrågor på slutet, för jag vet att du ska vara med i Aktuellt här om en stund. Så att... Det kommer bli peanuts efter detta. Eller hur? Peanuts. Nu måste du välja ett av två alternativ. Ja. Mm. Visby eller Täby? Täby. De första buandena idag faktiskt. Man kan inte undvika Täby. Alla vägar leder till Täby. Nej då, men jag är uppvuxen där. Jag tycker man ska vara liksom lite hemkär också. Ja, okej. Okay. Du, Selmerlöv eller Lundin? Selmerlöv, han är ju fantastisk. Ja. Och han kan sjunga. Var det där bra sagt, eller? Ja, jag vet inte. Men så, det kom från hjärtat. Måns Selmerlöv tyckte väldigt mycket om det. Ja, jag gillar honom. Urban Bäckström eller Korvfjälster? Nej, Stefan Fölster ska det vara. Förlåt, jag tänkte. Urban Bäckström. Hatt eller halmhatt? Nej, förlåt. Anna-Karin Hatt eller Eskil Erlandsson ska det vara. Ja, Anna-Karin får jag säga då. Mm. Spelar det någon roll vem som efterträder Maud Olofsson som centerledare? Ja. För Centerrörelsen spelar det stor roll, för Alliansen också, men det är deras beslut och vi kommer ta väl hand om den person de väljer. Fridolin eller Romsson? Ja, Fridolin. Mm. Oli eller Åkesson? Den du! Jag har faktiskt fått den frågan förut och... Djurgården vinner, Åli. Okay. Avslagen öl eller Åkesson då? Avslagen öl ska inte underskattas. Du, till sist. På fredag talar ju Håkan Juholt här. Vad förväntar du dig av honom? Jag vet inte, jag kommer inte vara här. Men det blir säkert kul. Har du tänkt på en sak? Han besvarar ganska ofta frågor i debatter med en motfråga. Till exempel säger han ofta, jag välkomnar det. Har du tänkt på det? Ja. Är det du som har lärt upp honom? Nej, det verkar vara Göran Persson som är den han äter middag med på kvällarna och trimmar fram det. Men när man nu talar om trollen så tror jag faktiskt att Håkan Juholt är här i publiken. Håkan, ska du ta och komma upp och ta en applåd? Här kommer Håkan Juholt. Ja, välkommen Håkan Juholt. Du välkomnar mig. Det välkomnar jag. Ja. Okej. Okay. Ni har ju inte träffat så mycket ni två förut, så att nu får ni egentligen chansen att bekanta er. Du ger oss alltså chansen att bekanta oss med varandra. Ja. Och det välkomnar jag. Ja. Det finns vatten här om du vill ha. Det välkomnar jag. Ja, det är bra. Du har lyssnat på Fredrik Reinfeldt. Vad är din spontana kommentar? Att jag är nu orolig att det har gått så långt så att Fredrik Reinfeldt ska stjäla det som är socialdemokratins signum. Jaha. Den demokratiska socialismen eller... Nej, för helsike, den kan han få behålla.
Jag talar om mustaschen. Okay. Och faktum är att vi har gjort en utredning i partiet. Hur Fredrik Reinfeldt skulle se ut i mustasch. Och han skulle bli förödande stilig. Ja. Mm. Jag kanske kan få visa en bild. Ja, visst. Vi ska se om vi får... Ja, titta där. Ser du, Fredrik? Ja. Du, vem har gjort den här bilden? Karin Jämtin. Ja. Hon älskar Photoshop. Ja. Det är bra, för hon har inget annat att göra. Men du, om nu han, alltså Fredrik själv mustaschen, kan inte du helt enkelt sno det som är hans signum då? Faktum är att Karin har gjort den utredningen också. Titta! Ja. Nej, jag vet inte, Håkan. Jag tror att du ska köra på din stil faktiskt. Hörrni, det välkomnar jag! Och jag välkomnar dig, Håkan Juholt, tillbaka hit på scenen på fredag. Håkan Juholt alias Göran Gabrielsson. Fredrik Reinfeldt, mina damer och herrar.